Badgävle. Det var vad Lotta och Vanja ville vara. Lockad av den här bilden, Vanja först och Lotta hakade på. Också för att reta vinterbaderskan Gunnrit Levin. Här ska det badas i kallt vatten. Så, kors halva Sverige, upp genom nästan hela Norge till Bugøynes, så ligger en par mil, 10 mil, norr om Kirkenes. Här kommer de, packade med baddräkter, sololja och annat vinterbad utrustning. Anna och jag var ju och kollade på stranden en par dagar före. Det var inte speciellt överbefolkat. Men det var en väldigt fin dag, om en lite vind. Men det är det ju nästan alltid på Bugøynes. Jag kollade vattentempen. Det var jävligt kallt. Och Anna tyckte det samma. Men det är två till fingrarna. De kastade sig ut i havet minsann, i Barentshavet. Om det är få bilder så beror det på att jag var tvungen också att ta foton med Lottas iPhone. Som hon själv bevisar att hon verkligen har lyckats. Det är nu här bevisat, badat i Barentshavet. Vanja lite väl snäckor tror jag. Eller vad det man heter. Nu är det färdigbadat, nästan. Det kommer lite krav för reklam. Till dig Gunnrit. Något att tänka på kanske. Ha det bra!